Nu ska vi prata film, och det här är en film som har fått mig att gråta, men framförallt fått mig att tänka efter. Och när jag var på väg hit i morse så mötte jag flera människor som förmodligen bär på sådana historier som den här filmen berättar om. Människor som har kommit hit som flyktingar. Det är en stark film. Och den tar sin början i Sudan, där barn plötsligt överraskas efter ett flyganfall och förlorar sina föräldrar. Och sen försöker de hålla ihop och bege sig iväg på en lång, lång vandring. Lana. He's dead news. Yes, there is news. Our names are on that list. All of us? Yes. We are going to Kansas City, Missouri. Are you sure? I'm sure. Really? We are going to America. Ja, Sissi, Amerika, det förlovade landet. Det blir inte riktigt som de har tänkt, men det är ju en chans att komma därifrån. Verkligen, för att USA hade, före 11 september så hade USA ett sån här asylprojekt där man tog människor då från de här flyktinglägren. Det här är ett flyktingläger i Kenya som de här stackars barnen har kommit till efter 160 mils vandring genom. Det är nästan obegripligt. Ja, det är helt, och de dör ju på väg. Alltså, det är så himla sorgligt. Alltså. Mm. Och sen når de det här flyktinglägret, och där de då växer upp och blir vuxna. Det är 13 år är de där, och sen till slutet av så står de ju på den här listan. Mm. Så då får de här tre männen och en kvinna då, som är deras syster, åka till USA. Men där splittras de, som männen hamnar i Kansas City och hon i Boston. Mm. Och det här är ju en oerhörd tragedi, för här har de lyckats hålla ihop. Man har förlorat en bror, men de har lyckats hålla ihop de här under alla dessa svåra umbäranden. Och så blir det direkt på flygplatsen klart att systern ska till Boston. Ja. Men då är det de här tre killarna kvar, och de möter en Hollywoodstjärna, för det finns det med i den här filmen också, så den ska nå en stor publik. Och det är Reese Witherspoon. Och så här såg det ut när hon mötte dem på flygplatsen. I met a dame. These are my brothers, Jeremiah and Paul. You must be Pamela Lowy from Faith-Based Charities? Oh, no, I'm from the Forrester Employment Agency. I'm gonna help you find jobs, but I wasn't supposed to meet you till tomorrow, but the gal who was supposed to pick you up from your resettlement agency got stuck in her car, so, but anyway. Okay, did your luggage come down the chute? Great. Men du, det här är ju så intressant. Hon jobbar med såna här frågor, men ändå är det sån kulturkrock. Mm. Där de här männen tycker jag framstår som så artiga, väluppfostrade, belevade. Och amerikanerna är bara, liksom, förstår ingenting egentligen. Nej, för hon, jag tror att hon ser ju det här bara som en sån här, okej, jag tar hand om de här och ser till så de får jobb. Och det tycker jag är intressant, att när flyktingarna då, om det nu stämmer, att det är viktigt att få in de här i arbete. Så det är liksom hennes jobb att försöka få dem att börja jobba. Redan på flygplatsen så ska de hämtas upp av en som har hand om jobbet. Ja, precis. Mm. Och sen blir det ju den här, alltså, och det tycker jag berör väldigt mycket, just den här krocken med västerlandet. Mm. Till exempel är det en scen som, den killarna får jobb i en affär. Mm. Och då blir hans jobb att slänga mat som har gått ut. Så han, med överfyllda såna här kundvagnar, ska han gå till en container och slänga mat. Och alltså, det blir ju olidligt för honom, eftersom de har ju inte haft någon mat
på liksom månader och spultit och sådär. Så att det blir ju helt absurt. De jagar bort tigrar för att få tag i tigerns byte och ja, göra en soppa på det som smakar äckligt. Ja visst, så att det här är, och det är många sådana här kulturkrockar. Och det tycker jag också, det är så himla viktigt att vi faktiskt har det med oss. Mm. Att den här världen som vi lever i, som är så privilegierad och har allting. Det är ju liksom miljoner och miljoner människor som aldrig har varit i närheten av det. Och det är också så starkt när en hemlös kvinna försöker sno ifrån den här containern, den här kastade maten. Och han säger, nej gör inte det, ta den här istället som han har. Och så ser hans chef vad han håller på med. Och så får han sparken. Ja. Vi ska titta på ett klipp till och se vad det handlar om här. Det här handlar hela tiden om hur de försöker ta sig fram i det amerikanska samhället. So I know you have some openings in food prep, and it just so happens that these guys have a lot of experience. Okay, yeah, I'll talk to them. Thank you. Hey, so what brings you to the United States? My parents were killed in the Civil War in Sudan, and my sister were taken as slaves. Do you have any restaurant experience? I would like to study to become a doctor. It's good. Are we going to eat now? Sure. You really want me to hire these guys, Carrie? Look, they have no experience. They're too strange. Okay, if you can't take all of them, just take one of them. Look, the truth is, Carrie, we don't have any space right now. Check back in 6 months, maybe something will open up. You're seriously giving me the check back in 6 months speech? No. I know that speech, Matt, okay? You're blowing me off. I'm not blowing you off. You're seriously trying to tell me that these rocket scientists are more qualified than those guys? Yes! I don't think we'll get a job here today. Mm. Men den gången man hade en sån där stridbar tjej som hjälpte flyktingar. Hon har ju inte hur många som helst, utan hon försöker ju satsa på de här, verkar det som. Det finns ju saker som är ögonöppnare också. Ja. Men jag tänker också på det här att jag tror att det är en filosofi i USA just att få in folk i arbete. Mm. Och så var det, jag vet, mina svärföräldrar flyttade ju från Estland på 40-talet. Och när de kom hit, det var alltså direkt in i jobb. Mm. Och då blir naturligtvis assimileringen språket, mycket, mycket lättare. Ja. Mm. Nu har de redan språket så de har en fördel. Men det som också är intressant är att det går inte lika bra för alla. Det skulle ju vara konstigt egentligen, eftersom verkligheten är ju stenhård. Mm. En av dem, han sörjer sin syster så mycket så att han hamnar i problem. Ja, och det intressanta med de här skådespelarna är att två av dem är från Sudan. Det var ju, och flydde ju då det här inbördeskriget som var från 80-talet till, jag tror det var 83 till 2005. Alltså pågick i evigheter och hade blivit av med sina familjer. Och även värvat som barnsoldater. Så att de vet ju precis vad den här filmen handlar om. Och ja, man blir verkligen påmind om hur världen ser ut. Och vi har ju det här runt omkring oss överallt. Så det är en väldigt bra ögonöppnare. Sen är det Hollywood-style. Ja, sen är det Hollywood-style. Ja, det är musik man ju tycka, och stråkar och hela det där. Och det kan man ju tycka vad man vill. Jag tycker om det. Ja, men jag kan tycka att det är lite sådär. Att just det här mot slutet, att det är liksom en amerikansk film. Men jag tycker i det här fallet att det är bra, det är smart. För 30 minuter i början av filmen är det i Afrika, i Sudan, och den här vandringen och tröst. Och det, ja, man, som du sa förut, man kunde göra en dokumentär om det. Men nu i och med att de har fört in det här lite mer amerikanska begreppet och den här Carrie då, arbetsförmedlaren, hon blir engagerad och sådär. Så att jag tror att det är ett smart sätt att få människor att faktiskt få vakna lite och få upp ögonen och känna. För jag tror ingen kan gå från den här filmen utan att vara ganska upprörd egentligen. Mm. Men det finns också ljus i den här, och det är att människor blir så berörda i mötena så att de börjar engagera sig. Mm. Och vi ska titta på ett sånt klipp. Mm. Hey, hey. Thanks for coming over on such short notice. Yeah, sure. I know you're busy on Sundays with charge and everything, so thanks for coming. Mm-hmm. I need your help. Yeah, you do. I'm just wondering what you think of this room. Whether I could turn it into, you know, a bedroom, maybe fix it up, get rid of some of this stuff. I'm wondering if you think it'd be good enough for the INS to approve me hosting a refugee. Or if your agency would even back me up on that. If you can get the whole house presentable and not just this room, yeah, I think you can get approval. What's wrong with the rest of the house? Really?
All right. So where do we begin? Why don't you make us some coffee? I have tequila. Praise the Lord. För vad det handlar om är att hon till varje pris vill ha förstått hur viktig den här systern är som är i Boston. Och det verkar nästan omöjligt att få henne ihop med de här killarna. Ja. Och då är det ju också så här, för under den här berättelsen så händer ju 11 september. Och då avbryts det här asylprogrammet. Alltså det är massor med såna här humanitära insatser för flyktingar som bara avbryts i någon form av terrorism. Så de hann precis ut. Ja, de hann precis. Och jag tror att det var 3600 sudanesiska flyktingar som hann komma till USA. Mm. Sen var det bara stopp. Du, vad tycker du om filmen som film? Nej, men jag tycker väldigt mycket om den. Och som sagt var så är den bra på att beröra. Och sen kan man ju tycka vad man vill om att det blir lite amerikanskt på slutet. Men nej, det, jag tycker det är till slut vi inte ska avslöja, nej, men det är starkt. Ja, det är starkt. Och jag tycker om filmen. Jag tycker den är bra. Och jag tycker faktiskt att man borde gå och se den också för att få lite andra tankar. Mm. Och jag kände sen när jag hade sett den att jag måste bli så här, ta hand om ensamkommande flyktingbarn och jag måste öppna mitt hem. Så känner man ju verkligen att ge alla de här stackars människorna som är naturligtvis precis som det visar sig i den här filmen, det är ju helt fantastiska människor. Att ge människor en chans verkligen att få komma in i ett nytt samhälle. Mm. Det är ju faktiskt så att jag har bjudit in en person som ni strax ska få möta som heter Hanif Bali. Och han kan verkligen berätta om hur det känns att komma som ensamkommande flyktingbarn. Han var bara några år gammal. Hamnade i Sverige med en liten väska som det stod hans pappas namn på. Föräldrarna sa vi kommer senare. Och sen var han i väldigt många svenska fosterhem. Och han minns hur det var. Det var lite si och så, men särskilt en familj som han så gärna ville stanna hos. Men det fick han inte. Ni möter honom alldeles strax. Tack Cissi. Tack, tack.